God morgon, älskling. Titta. Solvarmt, härligt. Århundradets kallaste natt. Och så myror. Miljoner myror. Pissmyror. Och fy fan vad det kliar. Du, Karin, till och med i gipset har jag myror. Det är en hel myrväg ner här. Jag kommer ju inte åt med 250 spänn. Det skulle de ha!